Hur du är en bra handledare. Att vara handledare för någon som övningskör är ett stort ansvar. Därför har vi samlat några punkter som förhoppningsvis hjälper dig bli en bättre handledare. Du är handledare innan och efter körningen. Reflektera över hur du själv kör i trafiken. Är du en bra förebild som håller sig lugn, kör trafiksäkert och följer reglerna? Tänk på att unga människor ofta gör som vuxna gör och inte som vi säger. Lektionerna pågår därför både innan och efter den aktiva handledningen när eleven kör. Lämna vardagliga tvister utanför bilen och övningskörningen. Ett vanligt misstag som många föräldrar gör när de övningskör med sina barn är att de tar med sig irritation kring vardagsmoment in i körningen. Självklart kan det uppstå irritation under övningskörningen också. Ni kan bli oense eller rädsla kan spelas ut som ilska. Försök däremot att hålla argumentationen saklig och relaterad till körningen. Alltid efter att eleven har stannat så att ni kan prata lugnt och utan fara för er eller medtrafikanter. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Håll dig lugn, men kom ihåg att det är du som bestämmer. För en elev som är ny med att köra bil så är allting nytt och kan kännas stressigt, pressat och läskigt. Om du märker att eleven blir upprörd eller att stressen går ut över körningen, hjälper det att du som handledare behåller lugnet. Vänta tills ni har stannat och kan prata utan att det stör koncentrationen under körning. Med det sagt så är det du som handledare som bestämmer. Dels för att du har erfarenhet, men också för att du juridiskt sett är förare om någonting skulle hända. Var tydlig med det från början och sätt upp några riktlinjer tillsammans som ni försöker följa för att ha ett bra samarbete under körningen. Öva på ett moment åt gången och ge utrymme för misstag. Att öva på en sak åt gången kan spara mycket stress, både för eleven och för dig. Börja med det mest grundläggande, som att starta bilen, hitta dragläget, krypköra, växla upp och ner, svänga i korsningar, öva på spegelrutiner, att blinka och att backa. Därefter kanske ni kan lägga på fler moment, men stressa inte igenom någonting. Målet är att eleven ska känna sig trygg i utförandet, inte att det ska gå så snabbt som möjligt. Var också medveten om att det kommer att bli fel. Misstag kommer att ske längs vägens gång. Så länge ni båda är medvetna om det och ser misstagen som en möjlighet att utvecklas istället för någonting dåligt, så kommer ni utvecklas snabbare. Håll dina teoretiska kunskaper uppdaterade. Att köra bil obehindrat är någonting som kommer naturligt efter många års träning. Men att minnas all teori, regler och undantag är någonting som kräver underhåll. För att vara ett så bra stöd som möjligt för eleven, se till att uppdatera dina teoretiska färdigheter. I vår app kan du enkelt gå igenom våra quiz. Om eleven också använder Trafiko utgår ni från samma upplägg och information, vilket många uppskattar. Ge utrymme för eleven att reflektera under körningen. En del av uppgiften som handledare är att få eleven att tänka självkritiskt och riskmedvetet. Om någonting hände under körningen som gick mindre bra, ställ frågor och låt eleven själv tänka på vad som hände och hur hen kan agera annorlunda nästa gång. Du kan också hjälpa till genom att ställa frågor om specifika situationer under eller i anslutning till körningen. Det hjälper dig att förstå att eleven kan, men det hjälper också eleven med inlärningen när hen måste formulera det högt. Öva aktivt och varierat. Olika situationer, väderlag,
sträckor. Att öva aktivt och varierat är nyckeln till att din elev ska bli en trygg och säker förare. När eleven känner sig bekväm med och behärskar de olika momenten är det dags att få in rutin i körningen, vilket man får genom att öva på riktiga situationer. Att låta eleven köra på vardagliga sträckor, som till och från matbutiken eller om ni ska hälsa på någon i en annan stad, hjälper till att få in rutin. Ju fler riktiga, oförutsedda situationer eleven ställs inför, desto mer kommer hen att utvecklas som förare. Låt eleven därför om möjligt köra så mycket som möjligt. Glöm inte bort att fortsätta med reflektionen för att fortsätta öva specifikt på de moment som eleven känner sig osäker på. Att exempelvis köra 30 mil på en motorväg betyder inte att man är trygg med att köra på motorväg, om man inte har övat flera gånger på att planera körningen och anpassa hastigheten vid på- eller avfarten.